Det är bara en vecka kvar till invigningen och på Kulturhusets nedre botten pågår ett febrilt arbete med att bli färdiga i tid. Sen i februari har nyrenoveringen pågått, en välbehövlig sådan. Kulturhuset har saknat en självklar huvudentré och nedre botten har onekligen känts lite identitetslös. Gamla tankar som äntligen har förverkligats här. Och innan har det här varit väldigt mörkt. Det har varit våningsplanet som Gud glömde och nu känns det ju härligt att kunna öppna upp. Släppa in ljuset och släppa in människorna i en helt ny våning och helt ny huvudentré till Kulturhuset. Totalt kostar ombyggnationen 40 miljoner kronor och våningen Plattan, som den ska heta, kommer att inrymma bibliotek, bokhandel, restaurang, informationsdisk och en scen. Syftet också med det här våningsplanet är att skapa ett levande rum. Ett rum där gränserna, där vi är lite gränslösa och där bibliotek, restaurang, bokhandel och scenen som vi ser här och också galleriet arbetar ihop för att skapa ett spännande rum. Ett rum där man kan mötas och uppleva och också inspireras. Nu är vi i det som är hjärtat i biblioteket kan man säga, längs fönstret här. Och här vill vi skapa ett gränslöst rum. Ett rum som lika mycket finns ute på Plattan när man går förbi som det finns inne i huset. Vi vill att böckerna ska synas och inspirera och locka och pocka och överraska människor när de gå förbi och röra sig i huset också. Men vad kommer det vara för böcker då? Vi fokuserar framförallt här nere på skönlitteratur, alltså romaner, lyrik, dramatik kommer vi ha. Vi kommer också skapa ett väldigt speciellt konstrum där vi har vår konstlitteratur med mode, design, arkitektur och foto. Det kommer bli en upplevelse i sig det rummet kan jag säga. Och på tisdag klockan 12 är invigning samtidigt som Kulturfestivalen.